Hej igen. Rätt så många av er tror jag, för att inte säga de allra flesta var väl här alldeles nyss. Så jag ska försöka att inte upprepa mig med det jag sa tidigare. Jag kan ju ändå säga det en gång till, att jag kommer ifrån det som heter Salix Energi Europa. Vi presenterar oss i den här broschyren som finns här ute. Jag nämnde innan att vi tog över det här företaget från Lantmännen. Vi köpte det av Lantmännen för 2 år sedan. Slutet på 2010. 5 stycken individer som alla brinner, så att säga, för Salix. Och vi har ägnat de här 2 åren, vill jag säga, det sa jag inte innan, men jag har ägnat de här 2 åren åt att gå igenom hela verksamheten, rensa i den, mycket tufft, lägga om sätt att göra saker och ting, byta, se till att det finns den här entreprenörsdrivna egna drivkraften i varenda del av vår verksamhet. Det har varit en lång och tuff process, tuff på olika sätt. Idag är vi, det har varit en nedskalning på våra omsättningssiffror, för vi har outsourcat, som det heter. Det vill säga, vi har lagt ut på andra då olika moment i vår verksamhet. På det viset har vi fått en krympt, slimmad, men uthålligt hållbar verksamhet. Vi är då 10 stycken idag. Hoppar ner med den. Vi berättade innan vad vi gör för någonting. Finns också beskrivet i broschyren. Finns också på vår hemsida, som jag verkligen rekommenderar. Vi är 10 stycken. Här står en massa namn. Jag har ett namn med mig i verkliga livet, i Köttcyber, som jag lärde mig att det hette häromdagen, när det är på riktigt. Det är Christer Hansson som sitter här. Nu får du resa dig och säga hej till publiken. Vi har Christer jobbar på vårt kontor i Svalöv och är den som normalt svarar i telefon när det är någonting med skörd eller med försäljning av flis, eller när det är någonting med, ja, egentligen det mesta svarar på. Skötsel av grödor framförallt. Du är en jordbruksexpert. Vi har, du är ju också lite ute så här nu då, som idag då, men för det allra mesta finns du i alla fall på förmiddagarna på vårt kontor och svarar på frågor. Vi är, vill jag säga, lite av, den här kartan såg jag innan och vi försöker att vara på intressanta ställen på det här sättet. Jag skulle vilja säga att vi är lite som ett smörjmedel i allt det här vi har hört talas om. Vi erbjuder de tjänsterna, tillhandahåller de tjänsterna som folk frågar efter. Vill man ha hjälp med plantering, ja då kan vi göra det. Vill man ha odlingsrådgivning, ja då kan man få det av oss. Vill man ha hjälp att räkna, till exempel. Det är många som gör, kan jag säga. Vill man att vi ska komma och titta på markerna, hur de ser ut. En rådgivningsinsats, helt enkelt. Och vill man ha hjälp att sälja sin skörd. Både med självaste skörden och sen med att sälja den. Så kan man höra med oss. Ingen måste någonting. Man gör det man känner att det är bäst för en själv. Det här att jobba med en massa människor utomlands, det är då intressant på det viset att man får in en del, som jag sa tidigare, inputs utifrån. Det är inte, även om jag försökte verkligen säga till ministern att vi är världsledande, så är det ju ändå så att det finns ju inte allt vi är jättebra på, utan vissa grejer kan man hämta hemifrån andra. Det är faktiskt väldigt intressant. Så vi försöker att samla den kunskapen hos oss. Om olika odlingsförhållanden, skördeförhållanden och sortförhållanden. Vi har förstås egen produktion och försäljning av sticklingar också. Även om vi i huvudsakligen jobbar med utlicensierade, alltså vi licensierar ut sticklingsproduktion och ser till att det produceras sticklingar nära den marknaden som ska ha dem. För det är ju så här att vi representerar Svalöv Weibull, eller det som nu heter Lantmännen SV Syd. Och Malin är här och kommer att berätta mer om den verksamheten och förädlingsverksamheten så som den ser ut idag.
om en liten stund. Vi gör allt vad vi kan för att få ut och sälja de här sticklingarna och det här materialet ut på en europeisk marknad och även i någon mån utanför. När det gäller sorter så kommer ju Malin att prata om det, men det här är den starka sortkvartetten som i så många fall funkar. De allra flesta fallen funkar. Tora, Tordis, Inger och Klara. Det är de vi har testat i försök på försök. Det finns skördar och det vill jag säga att vem som nu frågade om det här med om vi nu kan kalla de här nya sorter, om nu var de som menades i frågan här nyss, så är det ju många av de här är ju eldade i pannor. Och det finns ingen indikation på att det är någon skillnad i förbränningsegenskaperna mellan nya och gamla sorter. De gamla nummersorterna och de här sorterna. Ingen sån indikation har vi. Sen har väl ingen gått på djupet och verkligen mätt och studerat. Ja, att det blir att de växer fort och så blir det liksom tunnare, mindre kompakt eller hur man säger. Ja, att det var det som var frågan. Okej. Nej, ja det. Alltså man mäter ju, det är ju det här megawattomräkningen då hela tiden som man gör. Vi har ingen sån indikation. Du sa ju att man skulle från din synpunkt sett gärna låta Salixen stå ganska länge. Från en produktionsekonomisk synpunkt så är det ju intressant att få ett kassaflöde som funkar, att man får en skörd rätt så tidigt. Alltså efter 2 eller 3 år. Får du en grövre stam så att säga, så får du mindre barkandel och då får du ju högre energivärden. Och här, detta är superintressant. Det här skulle man ju på något sätt lösa genom någon typ av prissättning. För det är ju det sättet man har att styra. Någonting. Ja, men betalar du efter megawatt så gör du ju det. Då kommer det automatiskt. Ja. Men det är kalkylen består av olika delar. Du vill ha ett omdrev på 3 år. Sen kan jag låta den stå till 5 år eller 6 år och få de här riktiga stammarna. Men då får jag en mycket dyrare skörd och jag får mindre intäkter, mer sällan och så vidare. Kanske du kan utveckla om du vill. Men det finns en kalkyl här som man kan väga i olika riktningar. Det är intressant. Jo, men jag menar att du skulle stå så länge så att du precis kan ta den så att säga. Mm. Så du inte skördar de här pinnarna som vi sa, det ger ju ingenting då. Nej, samtidigt har jag ett case i Danmark där det växer oerhört bra de här sorterna och där de växer så himla fort så att man föredrar att skörda dem efter 2 år. Mm. Därför att du kan köra så fort när du skördar så kostnaden blir så låg för skörden. Sen har inte jag hört att det skulle vara någon negativ eldningseffekt där eftersom man ofta kör med bränsleblandningar då. Men, och du skiljer ju det där för du har mycket Salix då periodvis va? Det. Vi får köra frågor medan vi pratar. Det är gärna för mig alltså. Är det okej för dig? Ja. Det är roligt att få en diskussion. Jag bara en kommentar till det här värmevärden. Alltså, det vi har sett i Tora, det är ju ganska vattnig sort. Alltså. Så att den innehåller högre vattenhalt än till exempel de andra. Och däremot Inger, om man tar de här 4, det är den som är torrast av dem. Det är vad man kan säga. Alltså. Så att om man tar och skördar från sådana fält så skulle man nog kunna märka en viss skillnad mellan de sorterna åtminstone. Kan inte det också ha att göra med att Inger är ju den som går bäst på torra marker? Det kan inte vara så. Alltså, Tora går bäst på lite fuktigare marker. Så. Jag kan lägga till också att om man jämför med sorten Gudrun så är den ännu torrare. Men det är ju en sort som är lite på väg ut ur listan egentligen. Men den hade varit lämplig om man skulle ha en torr. Alltså. Gudrun har vi slutat att marknadsföra för den är rost. Den har blivit rostsjuk. Så är det. Klara är den som är den frosttoleranta om någon är intresserad av det.
Det är den vi rekommenderar till frosttoleranta marker. Frostlänta marker förstås. Sverige. Passar inte våra jordar för att odla sticklingar även här i Sverige? Jo då, det finns många sticklingsproducenter i Sverige. Kommer du på ingen på kartan här? Var det inte? Nej, det var illa. Inte vad jag kunde se. Oj då, nu är den felritad. Det finns flera stycken. De är inte licensierade för det är vi själva. Så är det. Vi har alltså en egen produktion av sticklingar. Där. Kartan. Jag ska tala om vad det är. Den här punkten, den här kartan hade jag framme på vår övning i Enköping som var likadan som den här. Sen har det hänt grejer sedan dess. För detta är en stor dynamik i detta. Därför så skiljer sig. Det var uppmärksamt av dig. Där står det faktiskt egen produktion av sticklingar. Jag var inte tydlig där. Men vi har en helt egen produktion i företaget också. I Sverige. Ska vi se vad jag var. Ja, plantering, ni har ju sett, ni känner till. Det är en bild på plantering helt enkelt. Som sagt, det finns ett antal jättebra entreprenörer som vi samarbetar med som åker ut och planterar. På olika håll i landet. Samma gäller skörden. Utvalda entreprenörer som skördar åt, på uppdrag av oss, på uppdrag av er, beroende på. Och som vi samarbetar med för att få leveranserna till värmeverken. Ibland funkar det rätt så, gör vi leveransåtaganden med ganska strikta leveransplaner och gudnåde oss om vi inte håller dem till de här värmeverken. Så här gäller det liksom att planera det här ordentligt och det är ju en av dina grannlag och uppgifter, Christer. Och det är viktigt att vara oerhört lyhörd för kunderna här. Oerhört lyhörd. Där har det historiskt sett brustit lite grann. Men här måste vi hjälpas åt, odlare och vi som förmedlare då, att se till att det funkar så bra som möjligt på värmeverket. Det är så man får efterfrågan eller dragkraften från efterfrågan att fungera. Vi sysslar ju, som många av er vet, med maskinutveckling också, själva i företaget här. Och det är egentligen ett samarbete med ett företag som heter Henriksson Salix AB. Där den maskin som säljs mest är det här skärbordet. Och det går på export och det är de flesta av de entreprenörer som jobbar med oss. De kör också med detta aggregatet. Och vi tycker att det funkar väldigt bra. Därför har vi det. Och vi jobbar då med de här bredare däcken som jag återkommer till ibland. Som sagt, försäljning, det nämnde jag. Ja, hur mycket skördas det i Sverige? Ja, det ska vi fråga Jordbruksverket om eller någon annan. Det är inte vår uppgift att hålla reda på all skörd. Det kan inte vi veta hur mycket ni skördar här eller man skördar på andra håll, hur mycket skördas mellan Sverige. Men vi skördar ungefär 1000 hektar om året som det har varit nu. Förra året var det jobbigt för det var som varm vinter så då försökte vi dämpa lite. Nu är det kallt. Det är bra, det är roligt. Det tycker vi om. Så att det kan hända att vi försöker få av lite mer i år. För att nå upp till vad de vill köpa av oss. Därmed verkligen. Och det här är som vi har hört flera gånger idag, det är en bråkdel av vad vi skulle kunna producera. En bråkdel. Ja, en trevlig bild på vår tyske chef i företaget. Han som har hand om. Så till självaste rubriken nu då, utbildningen här. Frågan var egentligen till oss från Jordbruksverket för den här utbildningen. Vad krävs då för att lyckas med Salix? Nu har vi pratat om det flera gånger om idag. Men jag drar ändå den här listan. Det skadar inte. Upprepning är kunskapens moder. Och det kan inte nog upprepas, etableringen. Det har vi sagt allihopa här som har talat. Och det är verkligen så. Och det är där det har brustit.
Och vi ser det på så många. Det måste plantera, det måste förberedas. Marken måste beredas ordentligt. Vi sitter ju dagligen nu och berättar för dem som hör av sig. Nej, ledsen, ni kan inte plantera i år. För det har varit träda på den här marken så länge. Nej, ni kan inte det. Ni ska inte, ni bör inte. Och det tycker inte folk om att höra. Men vi vet hur det går om de försöker att roundupa och plantera. Alltså det går inte. Det blir inte bra. Lite beroende på hur det ser ut. Och är det en plöjd mark, då klart går ju allting jättebra. Men väldigt många har ju såna här trädesmarker som man vill plantera på. Då får vi be dem att vänta ett år och så säga börja med det här i augusti och förbereda. Så kan vi komma igen till våren därpå. Rådgör med sakkunniga behöver vi väl inte säga till er här, för här har ni gott om sakkunniga här i trakten. Använd moderna prövade sorter, det har ju framgått med önskvärd tydlighet idag. Tänk på hur man lägger upp fältet. Man ska ha en fältstorlek på minst 5 hektar. Eller om man har en perfekt fyrkantig bit som det går att köra fina drag på, så går det också bra. Man måste ha minst 10 meters vändteg. Det fuskas det med. Det lönar sig att ha det, hur konstigt den låter. Det känns som att man inte planterar på hela ytan. Men det behövs för maskinerna för att få en rationell skörd. Inte plantera på vattensjuk mark. Man kan plantera salix, en del gör det, för att torka upp och få någon sorts viltremiss eller någonting. Det funkar salix bra till. Men tro inte att det ska bli en bra skörd, en bra produktionsodling, för det blir det inte. Det är bökigt och knöggligt och förda. Det växer dåligt och andra problem. Så att, ska man odla salix och inte bara ha salix, så ska det inte vara på vattensjuk mark. Och såklart undvika fält med hinder på olika sätt. Alltså det säger sig självt om man tänker på de här skördemaskinerna. Sen den sista punkten här. Det bör finnas en fliskund inom 5 mils avstånd. Och det är en av de bitarna som gör att, som ni inte har talats om i de tidiga planteringarna i omställning 90-svängen där. Så mycket. Och det är därför som det finns odlare fortfarande, en och annan, som blir missnöjd med sin avräkning, för det är så långa avstånd. Det blir så besvärligt med själva logistiken. Närheten är jätteviktig. Precis vad du sa innan, tänk avsättning när man planterar. Fixar man det här, då får man en bra salixodling. Gödslingen har vi ju talat om, det kommer sen i mera etablerings. Jag tyckte det var jätteintressant idag med gödsling år 2. Superintressant. Gödsling år 1 efter omdrevet, ja, det gynnar jordgräsen. Det ska man se upp med, för ogräsen är ett elände. Och sen det här som du berättade när vi var ute och städade, att du körde med den vanliga gödselspridan och täckte en duk över vassa hörnerna och kanterna och det på den där, så det inte skadar och rispar sönder. Jättebra idé. Tar vi med oss. Entreprenören. Den som funderar på att bli entreprenör. Eller är entreprenör. Det är en väldigt viktig kugg i maskineriet. Det gäller att få in den här salixen till ett bra pris, till en låg kostnad. För det behöver man ha en driftsäker maskin, naturligtvis. Hög kapacitet så att man kan köra så mycket som möjligt när det är bra förhållanden. Det vi kallar för läglighetseffekt, helt enkelt. Avverka så mycket som möjligt när det är bra förhållanden. Man har vi lärt oss, den hårda vägen kan man säga, bör ha däck. Sådana här skogsdäck, 800 mm skogsdäck, för att klara att köra på okärlad mark. För vissa år, om man säger att när vi kör bara på kärlad mark, då blir det inget kört alls. Och det kan ju gå någon gång så, stå över något år så, men för att vi ska bli de här duktiga leverantörerna till de här stora, liksom de här bränslepannorna, värmeverken, ja, då måste vi liksom ha lite ström på det här och det måste funka. Och då har vi lärt oss det här med däcken. Lång säsong, ja. Börja tidigt och
sluta sent. Det är något lustigt med salixen, att den är blötast mitt i vintern och torrast när den har grönt. Det är skumt med salix. Vi vet inte varför det är så. Det vore intressant att veta. Men jag brukar göra så att vi rekommenderar att en entreprenör har ett buffertlager som ligger också. När säsongen börjar, så ungefär som ni kör rent strategiskt. Men vi gör mycket, vi är med och levererar mycket direkt. Och det funkar tack vare att det går in i pannorna i bränsleblandning. Det är ju så. Ja, kör inte när det är dåligt, när det är kallare än minus 15 under själva kärlossningen. Och så här, det gör man väl inte berätta kanske. Salix är ju bästa energigrödan. Det är det vi har sagt hela tiden. Vi, som sagt, finns här för att hjälpa till. Ni är jättevälkomna att höra över till oss. Vi finns nere på kontoret som vi har i Svalöv. Vi har en hemsida som jag rekommenderar som man kan börja på och se vem det är man ska kontakta om vad. Och sen så önskar jag alla lycka till med omplantering om man nu råkar ha gamla nummersorter. Och hoppas att folk, alla här, går över från att ha salix till att odla salix. Tack så mycket. Tack, och du har redan fått ett paket här. Ja, jag har det. Men du kan bjuda hela företaget nu på hampapastan och lunch här. jag tänkte på det nu när någon hade någon kommentar om det här, vad det gick att ha till och så, men... Jag ska berätta att inte i morse, för jag var på resande fot, men igår morse när jag steg upp och gjorde mig i ordning i badrummet, så smorde jag in mig med en Salix lotion. Oho. Som har kommit ut på marknaden i Danmark. Sådär, ja. Den ska vara supernyttig, så står det så där kryptiskt på att den har så mycket fördelar det här, men reglerna och lagarna säger att vi får inte lov att berätta alla fördelar. Så det finns en tandkräm och det finns en lotion och det finns någon munskölj och allt möjligt. Så att det kan ni skicka efter på internet. Ja, det är en bra marknadsföring. Det är bra, men jag får inte berätta varför. Tack så mycket.